Välkommen till Plator Eftersnack. Det här är Jenny och det är Charlotte. I Plator Eftersnack så kommer vi prata om vad som händer i avsnitten som ni förmodligen precis har sett på SVT Flow. Och nu så har det sänds både avsnitt 1 och 2, så det blir dubbelavsnitt just den här första veckan. I första avsnittet av SVT Flator så får vi se väldigt mycket av Rebecca. Och Rebecca är präst, lever tillsammans med sin fru och de önskar bilda familj. Så det är en väldigt fin historia vi får följa där. Sen får vi se mycket om Matilda också. Och hon är en jättesprallig, glad tjej som älskar och överraskar och förvånar. Man vet aldrig vad man får se. Hon är god och glad, kan man väl säga. I de två första avsnitten så är jag med lite i båda och du är med lite i ett. Mm. Och jag kan säga att på den tiden så går det ju inte att lära känna någon. Nej, det är ju väldigt ytliga grejer. De kommer ju bara alltså, klippa ihop allting väldigt, väldigt till små delar, kanske man ska säga. Men hur tycker du att de framställer dig då? Jag tycker ändå att de har framställt mig på ett bra sätt. Mm. Faktiskt. Alltså, jag var där jag såg så tyckte jag. Jag kände igen dig liksom. Det var Charlotte. Sen så är jag ju en annan människa idag än jag var då. Mm. Alltså jag har ju förändrats otroligt mycket på den här tiden. Ja, det med allt som händer. Det får ni se vad Charlotte har gått igenom. Vi har fått in lite frågor av er tittare på bloggarna och på YouTube-kanalen och så. Och vi tänkte ta det nu. Vad är SVT Flow? SVT Flow, det är ungefär som en kanal fast online. Flator är ett av programmen som kommer sändas på SVT Flow. Och det är som en playlist som går runt, runt, runt. Har ni varit på fest? Har ni spelat Spotify? Har ni satt på en playlist? Det är shuffle mode. Det bara kommer. Precis samma sak. Ja! Komma gillar vi. Det är precis som TV. Ja. Det är liksom framtiden. Ja. Mm. Ja. Är ni hur uttalar man? Exhibitionister? Är ni exhibitionister? Vi exhibitionister. Du får inte ha pappret, du måste... Ja, vad är det jag försöker säga här då? Exhibitionister. Det heter så, exhibitionister. Vet du vad det är? Nej, jag har ingen aning om vad det är. Hur ska vi då kunna svara på om det är det? Ska jag googla det? Då får du Wikipedia, läsa. Bästa vän. Exhibitionism är förtegelsen att visa könsorgan offentligt för att uppnå uppmärksamhet, Charlotte! Oh my god! En typ av exhibitionism kan innebära att vilja visa upp sig utan koppling till sex eller sexualitet. Exempel på detta är en person som vill märkas i en folkslag och synas i media genom blogg. Nej, det är vi! Vi är i hög grad exhibitionister! Oh, vi kan klä ut oss till exhibitionister i Pride-paraden i år. Men då har vi tagit alla frågor. Ska vi säga, göra ett avslut kanske? I nästa avsnitt av Flator så kommer ni få se när jag är ute och festar med mina vänner. Vi kommer också få se Cindy berätta sin historia. Det är väldigt spännande faktiskt. Nej, för fan. Glöm inte att ställa era frågor till oss. Vi älskar frågor och ni får jättegärna ställa dem i kommentarsfältet down below. Yes. Puss och kram! Hejdå!